Kumla blev stad nyårsnatten och firade tilldragelsen under värdiga och högtidliga former. En grå himmel välde sig över den blivande staden när nyårsaftonen randades, och man kan knappast säga att Kumla visade upp sitt allra fagraste anlete. Samhället är ju i första hand ett villa- och trädgårdssamhälle, och näst vårens blomsterprakt är det väl inget som ger en så vacker bild av samhället som rimfrost i trädgårdarna och parkerna. Därav syntes emellertid intet. Istället gjorde det rådande blidvädret gatorna hala som glas. Och ganska besvärligt blev det för trafiken framåt kvällen då hela Kumla var i rörelse för att titta på ståten. I gengäld behövde man ju inte frysa. Och vem tänkte förresten på sådant på denna den största dagen i Kumlas historia? Dagen till ära hade torget klätts i flaggskrud och i övrigt fanns det väl knappast en flaggstång i hela samhället där inte den blågula duken vajade. Utom flaggstängerna som satts upp runt torget hade man genom utsmyckning med granar och girlanger förvandlat parkområdet på torgets norra del till en värdig medelpunkt för de högtidligheter som skulle gå av stapeln omkring tolvslaget på natten. Det är rast i Fylsta skola. De unga Kumla gläder sig åt de 10 minuternas frihet. Lärarpersonalen tar samtidigt sin promenad på skolgården. Snart ringer klockan och plugget börjar igen. Kumla skoindustri är välkänd över hela Sverige. Och vi ser här några interiörer från en av de stora skofabrikerna. Den äldsta industrin i Kumla socken är dock inte skoindustrin, utan stenindustrin. Biskopen i Strängnäs stift, Gustav Aulén, predikade i Kumla kyrka vid högtidsgudstjänsten som bevistades av omkring 1000 personer. Kumla barnkör sjöng under ledning av musikdirektör Rolf Forsman, Casciolinis Helig Helig, och i växelsång med kyrkokören Te Deum. Altartjänsten utfördes av biskop Aulén och prosten C.G. Villén.
Statsbildningskommitténs ordförande, föreståndaren Manfred Johansson, hälsade gästerna välkomna. Herr landshövding, mina damer och herrar, och statsbildningskommittén vägnar ber jag att få hälsa alla hjärtligt välkomna. Och särskilt vill jag vända mig till länets hövding, landshövding Hasselrot, som jämte sin maka velat offra själva nyårsaftonen för att med sin närvaro hedra denna stora dag i Kumla stads historia. Jag hälsar även välkommen stiftetschef biskop Aulé, som även han haft den stora älskvärdheten att vilja resa hit och bidraga till högtidlighållandet av dagen. Och jag hälsar slutligen välkommen vår tillförordnade kommunalborgmästare rådman Gustav Tisell, välkommen, samt alla övriga främmande gäster samt alla representanter i olika hänseenden för Kumla kommun och Kumla stad. Statsfullmäktiges ordförande, herr Karl Andersson, höll högtidstalet. För dem som deltagit i utredningsarbetet är det väl bekant att länsstyrelsens initiativ och medverkan varit av avgörande betydelse för frågans lyckliga lösning. Landshövdingen, som varit övertygad om nödvändigheten av en ändrad organisation, har städse lett arbetet och vid de insatser från orten som krävs har landshövdingen alltid bistått med råd och dåd och aldrig nekat sin personliga medverkan i olika hänseenden. Det är därför en mycket stor glädje för staden att här ikväll se vår högt värderade landshövding och hans fru. Härigenom har staden beretts tillfälle att på detta sätt och i en större krets framföra sin stora tacksamhet. Överlärare Erik Ekdal framförde ett tack till herr Manfred Johansson och överlämnade samtidigt en hedersgåva. Herr landshövding, mina damer och herrar. Om man i dessa dagar frågar en till vuxen ålder Kumlabo, vem har nedlagt det mesta arbetet för att Kumla skulle bli stad, så kommer helt säkert det rätta svaret. Det har föreståndaren herr Manfred Johansson gjort. Det är därför tillbörligt att till honom vid detta tillfälle tack framföres för detta arbete. Jag ber samtidigt att till herr Johansson få framföra ett tack ifrån statsbildningskommittén för gott samarbete under den tid kommitténs arbete har fortgått. Från olika meningsriktningar i Kumla har det åstadkommits en hedersgåva att överlämnas till herr Johansson på denna dag. Det är för mig en glädje att få överlämna denna gåva, då jag vet att herr Johansson så väl har gjort sig förtjänt av densamma.